Som vi alla vet finns det en manual som man får när man föds. Där det står eller liksom berättar och förklarar hur man ska bete sig och så här folk, va? Så att man ska få hjälp och så, va? Nu är det ju så här att den där manualen var slutsåld i Södertälje 1964. Så jag fick aldrig den manualen. Och jag tycker liksom att om man går så där till vårdcentralen och säger ja, lite kotkompressioner, kronisk ischias, benpålagringar, kissing spice, spinal stenos och sådär. Jag gör så ont när jag går, jag gråter, jag måste stanna och luta mig framåt hela tiden och sådär. Ta en Alvedon för starkare värktabletter är beroendeframkallande. Ja, men jag är ju beroende av att gå också. Ja, visst. Ja, dra något gammal. Eller om man ringer till sjukvården och säger hej, jag orkar inte längre. Jag tror jag hoppar nu. Ja, men ring om det blir värre. Hur kan det bli värre om jag tänker hoppa nu? Jag orkar inte längre. Och så, va? Och sen nummer tre. Jag är inte rädd för tandläkaren. Nej. Så att jag har ju kommit på det liksom. Det spelar ingen roll vad jag säger, vad jag gör, hur jag är. Så förstår inte folk vad jag säger. Och sen är jag, men det allra konstigaste. Jag är inte rädd för tandläkaren. Jag måste undersöka. Så därför ska jag hitta den här manualen. Är det någon som vet vad det är så kan ni höra av er. För jag har ingen aning. Jag vill leta, kanske är det här. Jag ska kolla sen.